Ja, dags för ett litet kvällspass på kusten. 12 september. Det börjar bli hög tid att köra igång med absolutfisken. Det var första firen. Liten. Fångat mindre, inte den allra mindre. Ja, stenhårt hugg. Mindre fisk. Det var så bra hugg så jag kände först att det här kunde varit en större pirra, men det var det inte. Det var synd. Det var ju mindre än den förra. Klockan är 8 och det är ju nästan mörkt redan. Hej den till! Jaha, när ska den stora hugga? Nej, ännu mindre, de blir bara mindre och mindre. Då blir det dags att ge sig för kvällen. Fiskat en timme i alla fall. Det var allt jag hann med idag. Tre små fiskar på en timme, det är väl inte så tokigt. Jag har haft sämre fiskedagar. Jag vill bara fortsätta och nöta på nu i september och hoppas att det blir ja, kanske lite hetare när vattentemperaturen sjunker lite mer. Det är fortfarande 17 grader i vattnet någonting, så det är lite varmt fortfarande. Det är kvällar och tidiga morgnar kanske som gäller. Då var det den 18 september idag. Ännu en runda till kusten. Det går snabbt nu på slutet av havsöringssäsongen. Det gäller att passa på att försöka klämma in så många fiskepass som möjligt. Idag är det minst en halv meter högre vattenstånd än förra gången jag var. Jag tänkte att jag skulle försöka ta mig ut till platsen där jag stod fiska sist, men jag vet inte ens om jag kan stå där. Det är så pass mycket djupare nu. Jag får se och jobba mig utåt. Det är helt annan vind. Det är pålandsvind, men mycket svagare. Det är strax över 15 grader i vattnet, så det börjar sjunka nu. Sjunker stadigt. Ja, det är, de trivs ju när det är lite svalare i vattnet. Tänker jag kanske finns en chans att någon lite större fisk kommer in lite grundare. Nu dyker solen ner under horisonten. Inte ett liv än så länge. Tog en liten. Satte på svart fluga. Drog hem den snabbt. Men det var en liten i vanlig ordning. Där har vi han.
var inte den allra minsta, men den var inte stor. Nej, det händer inte mycket. På ännu större svart fluga, den största sonkorn jag har i min ask. Bättre fisk på. Äntligen. Gode pulsen man har nu. Efter alla dessa småttingar. Ja. Nej, jag ser ju inte fisk. Ja. Där var den. Jag vet inte om den syns. Men... ja, det är ju ingen filmstudio direkt, men... jag kan ta en liten sån här. Det är den i alla fall. Så, där var den. Den efterlängtade husstöringen. Färgad men jättefint skick. Så, nu är jag nöjd för ikväll kan man säga. Jag ska hem och fira med en whisky. Jag ska bara hitta min väska. Det har blivit lite mörkt.